rätt storlek på TV:n. Hej, Minorti heter jag och jobbar på Elganten. För att kunna avgöra vilken storlek på TV:n som passar bäst så är det flera saker man behöver tänka på. Så som hur långt ifrån TV man sitter, rummets storlek, ljusinsläpp och vad man primärt kommer titta på. En bra tumregel är att man ska ha cirka 30 graders betraktningsvinkel. Den optimala TV-storleken ökar ju längre ifrån man sitter. Har du ett sittavstånd på cirka 2,3 meter så passar en 55-tums TV. Men har du däremot ett avstånd på 3 meter så skulle jag rekommendera en TV på 65 tum eller en 75 tum. Kom in till oss så guidar vi dig. Fast du fick den infon du önskade. Gilla klippet, kommentera här nedanför, prenumerera och dela gärna detta vidare. Hoppas vi ses!